Hej och välkommen till SM6Y som är och på den här Youtube kanalen så pratar vi om den fantastiska hobbyn amatörradio. Mitt namn är Mattias och jag vill att du ska känna dig varmt välkommen hit. Ja, vi ska prata om studieutrustning till amatörradio i det här avsnittet. Ja, så spännande tycker jag och många av oss har kanske redan prylar hemma. Man kanske använder olika typer av mikrofoner och hörlurar för sina digitala arbetsmöten, för musik, för podcasting, för att redigera filmer och så vidare. Så varför inte då använda dem till sin amatörradiostation? Och det är det vi ska prata om i den här filmen. Så känn dig varmt välkommen och häng med. November 4, Echo X3. Highway Rich, riktigt trevligt att höra dig. Du är 5 x 7, 5 x 7 här på popover. Varmt välkommen in i schacket! Jag hoppas att allting är bra med dig. Och som du säkert har märkt på kanalen så har jag ju gjort några filmer om det här med att titta på sitt ljud, att få till ett bra ljud på sin radio, att kunna använda en mikrofon på rätt sätt. I den här filmen här så gick jag igenom till exempel hur man kan ställa in och använda sin dynamiska mikrofon som kör SM7b här. Tittar ju också på Heil PR40 som ett exempel. Så titta gärna på den här filmen för att ä, få till ett bra ljud och hur man använder mikrofoner på ett, ä, ett så rätt sätt som möjligt så att du låter bra. Länk finns i beskrivningen. Ja, sen gjorde jag också en film det här med att använda Roadcoaster Pro 2. Ja, det är ju riktigt, riktigt bra mixer. Och hur man också kan, kan börja använda den här ä, i amatörradiosammanhang. Och ä, jag kommer att utveckla lite grann den här filmen nu. Eller egentligen båda de här filmerna är lite mer i den här filmen och ja, den här filmen finns nu också mera textad på engelska. Länk nere i beskrivningen. Varför studutrustning till amatörradio? Ja, men det är ju perfekt att återanvända prylar som man redan har. Ja, många gånger så tittar vi radioamatörer på specifik utrustning till just amatörradio, till exempel om man får till ett speciellt ljud i sin radio. Och ja, det är ju också väldigt viktigt om man har en äldre station där man inte kan ställa in ekun. Så bra, då behöver man ju ha en mikrofon då som är anpassad för just amatörradio så du får till kanske ett lite vassare ljud. Men för dig som till exempel använder en mer modern station så är inte detta nödvändigt för du har ju oftast en bra EQ i din radio på de mer moderna stationerna. Och på filmerna som jag gjort tidigare så finns länkat här nere så visar jag ju till exempel att man kan då använda en kör SM7B som är väldigt trög. Då även till en Jesus efter DX10. En jättefin preamp i FTD X10. Så det är absolut inga problem. Och det här med att få till ett bra ljud får jag väldigt många frågor om och även telefonsamtal. Många radioamatörer tycker det här är väldigt viktigt. så Därför tycker jag också att det är givetvis bra att vi pratar om detta i den här videon. Att få till det här med att kunna återvända eller skaffa styrutrustning för just amatörradio. Ja, bra ljud gör ju stor skillnad när det gäller amatörradio. Dels så vill vi ju att motstationerna ska höras på ett bra sätt. Vi vill få till både EQn men också ha bra kvalitet på mikrofoner. Så det här med ljud och mikrofoner är förstås väldigt viktigt men också givetvis viktigt att vi kan höra stationerna framförallt på kortvågor när det är lite brusigt. Att få till det på ett bra sätt. Och har du redan bra hörlurar som många, som många redan har när man jobbar med ljud och podcasting till exempel, filmer så går de här också använda på ett bra sätt till amatörradio förstås. Och använder du till exempel olika högtalare till ditt hemmasetup där hemma som jag använder Yamaha HS5 som är klassiska högtalare i studiosammanhang så går de också givetvis perfekt att använda för amatörradio. För att det här med att använda externa högtalare som man kanske köper till till sin kortvågsstation är ju inte alltid de optimalaste utan ja, det är väldigt, väldigt många av de här högtalarna. Ja visst de låter hyfsat men de är väldigt dyra och det blir gärna lite burkigt jul. Så att titta på att använda riktiga studiehögtalare till sin det tycker jag verkligen att man ska fundera på. Resan att utveckla i schack den går ju alltid pö om på jag gjorde en film här att bygga upp sitt schack. Titta gärna på den länk ner i beskrivningen här som som vanligt och jag ska berätta för dig nu hur jag har byggt upp detta med att använda min styrutrustning till min setup här hemma. Ett av de bättre besluten jag har fattat när det gäller att bygga upp mitt schack, det är att skaffa mig en flex radio. Ja, förutom den fina mottagningen, de bra filtren och så vidare så skapar den här med mig fantastiska möjligheter att använda all min studioutrustning utan någon komplicitet. Det är väldigt enkelt. Det är faktiskt bara plug and play och jag kan också använda all min studioutrustning på flera datorer och det är ju riktigt riktigt effekt. Jag kan faktiskt använda min utrustning på flera datorer samtidigt tack vare till exempel Roadcaster Pro 2 och helt enkelt tack vare att det är så enkelt att koppla in allting till Flex radio. Som allting ser ut just nu mitt schack så jag har jag kopplat all min utrustning till min Flex radio via Roadcaster Pro 2. Jag har min mikrofon, jag har mina högtalare, jag har mina hörlurar. Jag har faktiskt flera mikrofoner Kopplar till Roadcaster. Jag har förstås använt en annan typ av mixer eller ett klassiskt ljudkortsinterface. Men jag har då valt en Roadcaster Pro 2 därför att den ger mig också andra möjligheter i mycket av mina andra hobbys och är ju perfekt när man ska koppla upp sig mot olika typer av möten och podcasting och så vidare här och nu gör jag gör mina filmer. Och det här roadcasten är ju perfekt också för att ställa in ljudet även till sin radio. Här kan man göra olika presets. Just nu så pratar jag om en broadcasting preset. Så att det går ju att göra en bra EQ även då i roadcasten till radion. När jag använder Roadcasten till min Flexradio så låter jag den, ljudet bara gå rakt igenom och låter radion göra själva EQn. Men det kan man förstås göra lite hur man vill. Till över 99 när jag kör kortvåg så använder jag hörlurar och det är ju perfekt då att använda de hörlurarna som man redan har kanske till sin studio. Och här använder jag ett par klassiska Biodynamic DT 770 Pro på 250 Ohm. Och här finns det då olika typer av eh, om-inställningar på de här olika eh, biodynamics höglurarna Och det här är ju verkligen klassiska höglurar till eh, ljudsammanhang. Och eh, de kräver ju då att man ska kunna driva de här på ett bra sätt och det klarar då RoeCost Pro 2 att eh, driva de här 250 ohms. Och eh, de här då ger ett väldigt eh, platt ljud, det är säga att det ljudet väldigt naturligt ifrån kortvågen. Så jag tycker att de här fungerar riktigt bra. De fungerar precis lika bra som mina fina high, mitt fina highleadset förutom då att jag inte har en mikrofon här i. Fördel med ett, ett riktigt fint highleadset är ju oftast man kan switcha eh, hur ljudet kommer in i öronen öron och det kan ju förstås vara riktigt, riktigt bra när man håller på länge och kör Contrast förstås. Men för det normala användandet så använder jag såna här klassiska studiohörlurar. Det här med externa högtalare till sin radio är förstås riktigt, riktigt skönt att ta ibland och särskilt om man bara vill ligga och mysa lite grann och lyssna lite grann på frekvenserna. Det är inte dumt att kunna få lite extra volym om man till exempel lyssnar på sin lokala repeater. Så att ja, jag har skaffat mig ett par Yamaha HS5or. Mycket klassiska studiohögtalare som är ja, världsberömda och som man kan hitta till väldigt bra pris begagnat. Jag har köpt de här begagnat. Jag har köpt det mesta här faktiskt begagnat. Så då får man ju verkligen mycket prylar för pengarna. Och de här högtalarna kan man förstås då använda ja, till din ljudproduktion, till din podcasting, till din filminspelning eller bara för att njuta av lite musik. Eller som i mitt fall också eh, lite amatörradio. Jag tycker det har funkat riktigt, riktigt bra här under tiden jag använt mina Yamaha. Eh, sen är det ju alltid lite spännande det här med att man kan få lite RF i olika kablar och så vidare. Så att det får man ju se till att få ett störningsfritt schack utan massa jordslingor. Här använder jag XLR kablar eh, till de här så att eh, det blir så, att säga, så eh, lätt att få eh, ett fint ljud i dem som möjligt så det inte kommer in massa brum och så vidare. Så att här eh, får man givetvis tänka till på placeringen eh, utav olika utrustning och välja bra kablar och kanske då använda också lite friter. Övrig utrustning som jag återanvänder i amatörradiosammanhang. Det är ju bland annat den här streamdecken. Ja, den är klassisk när man eh, redigerar film, gör film. Eh, livestreamar och så vidare är perfekt för olika eh, genvägar till olika funktioner på din dator. Och den här har jag programmerat på massa olika sätt. Jag har kopplat den till min flexradio bland annat. Jag kan byta band, eh, ställa in filter, jag kan eh, byta trafiksätt och så vidare och så vidare. Den går verkligen att ställa in på, ett, på många spännande sätt till en flexradio och eh, går säkert att använda till många olika amatörradioprogram förstås. DJ-panelen som jag har gjort en film om nyligen har jag inte använt i min studio för övrigt än just till amatörradio men är ju en riktigt, riktigt bra studiopryl då bara för att kunna styra sin flexradio både i schacket och via Ipad eller till en bärbar dator. Så det är ju väldigt, väldigt bra med en sån här DJ-panel för amatörradiobruk. Som du ser här på den stora skärmen så har jag igång flexradio men även på min lilla bärbara Windows-dator. Och det är ju så fräckt med Flexradio att jag kan helt enkelt använda systemet på det här sättet. Och jag har gjort så här att jag har kopplat in en USB-C kabel från Roadcaster Pro 2 till min stora dator och en till min bärbara. Och beroende på vart t knappen är intryckt, antingen på den stora datorn eller på den bärbara, så använder jag utrustning till just den datorn. Det är perfekt. Jag kan alltså använda min kör SM7B Antingen till den stora eller lilla datorn. Det enda som avgör helt enkelt det är vad jag tryckt in TX-knappen på. Det tycker jag verkligen är toppen. I mitt schack har jag valt att alltid ha ikopplat radion till min Roadcaster Pro 2. Ja, för att till min Roadcaster jag har jag alltid kopplat mina hörlurar och de här använder jag till så, så många olika ändamål. Det är inga hörlurar jag behöver leta i någon speciell låda för att koppla in och de är alltid kopplade i min mixer. Så att när jag startar med dator så startar jag alltid min Roadcoster Pro 2 och då är alltid hörlurarna igång. Och det är också väldigt enkelt att köra ut ljudet i mina studiehögtalare här, mina Yamaha hs 5 år Helt enkelt genom att sänka volymen på de här hörlurarna eller stänga av mikrofonen så går de här högtalarna igång. Ja, det är ju riktigt trevligt att kunna smålyssna lite grann på kortvågen eller på den lokala repiten och få till ett riktigt fint ljud. En sak som man behöver fundera lite grann på det är det här med rundgång när man använder studiohögtalare i sitt schack. Ja, som det är nu så går ju alltså ljudet ifrån radion till min dator, till min mixer och sedan ut i mina hörlurar eller till studiohögtalarna. Och eh, om jag nu har igång högtalarna och eh, pratar med mikrofon så blir det förstås rundgång. Och eh, så min mixer nu är inställd så när jag eh, trycker in knappen att jag kan sända på min mixer då mjutas styrhögtalarna, så jag inte får rundgång. Så att, ja, det kan ju bli ett problem då givetvis när man vill använda sina högtalare hela tiden när man pratar radio. Jag använder inte mina högtalare på det sättet utan när jag kör radio då använder jag mina hörlurar. Men tar man ljudet bakifrån datorn så har man löst det här problemet med rundgång. Så där får man ju då fundera på vilken lösning man vill använda i sitt schack. Det är ju riktigt trevligt att få lite kortvågsbrus i högtalarna emellanåt. Verkligen. Ja, jag använder själv mest hörlurar, men någon gång då och då nu så känns det riktigt trevligt att använda högtalare. Tidigare använde jag alltid externa högtalare, men nu när det gäller utrymmet med övriga familjen här så blir det mest hörlurar. Men någon gång då och då här så blir det att man sätter på högtalarna för att ja, helt enkelt småbrusa lite grann i schacket. Nu har jag använt den här setupen så är jag faktiskt eh, i över ett års tid och tycker att det fungerar väldigt bra och tillsammans med flexen här nu i ett månader och då fungerar det helt eh, felfritt att eh, använda utrustningen på det här viset och köra allt ljudet eh, för sändning och mottagen då via datorn. Då fungerar det riktigt, riktigt bra för att det är så enkelt att ställa in på radion vilken väg ljudet ska ta. Så vill jag använda då mikrofonen här och ljudet så ställer jag in Mac eller så står det är PC är då i Smart-STR som är programmet för flexradio. Så det är absolut inga konstigheter. Men om någonting skulle hända till exempel med den här utrustningen. Jag skulle få ett tekniskt problem och jag sitter i en contest. Jag, jag kör radio och jag vill få mina DX. Så har jag alltid en eh, studiomikrofon ikopplad här. Jag har alltid min eh, Heil PR40 ikopplad till en XLR ladd som går bak till radion. Helt enkelt på flexradion så jag kan helt enkelt köra traditionellt bak på radion och köra helt enkelt som man brukar göra med radio. Jag har aldrig varit med om några problem men tycker det kan också vara säkert att kunna använda ytterligare en mikrofon i olika sammanhang. Skulle det vara så att jag använder min utrustning på något annat sätt så vill jag hela tiden kunna ändå kunna köra radio. Så det tycker jag också är ett väldigt trevligt sätt att man kan variera hur man helt enkelt använder sin mikrofon till sin radio. Våra traditionella kortvågsstationer kräver ju oftast att man har en viss typ av mikrofon, en viss typ av kontakt. Men med Flexradio behöver man inte längre tänka på detta utan det är mer eller mindre bara plug and play. Och använder du ett julkortsinserface, någon slags form av mixer och som i mitt fall en Roadcaster Pro 2 så kan du ansluta hörlurar, högtalare, vilka mikrofontyper du vill och helt enkelt bara ansluta via datorn till en radio. Jag tycker verkligen detta är helt fantastiskt. Det är verkligen att ta amatörrodeln till helt nya höjder. Och Jag måste verkligen säga att det är nog första gången som jag känner mig riktigt, riktigt nöjd med mitt schack. Ja, man har ju provat många olika typer av schack genom åren, men det har alltid varit något litet som har skaff, något litet som inte har fungerat, något litet man inte som man kan optimera. Men jag känner verkligen nu fungerar schacket perfekt och det är tack vare Flex radio men också Roaster Pro 2 eller någon slags form utav mixer som man kan ansluta. Ja, det blir verkligen så enkelt att använda all den utrustning som man vill till sin radio. Jag vill inte att du ska känna dig stressad av att man behöver köpa alla prylar som finns och plugga in i sitt schack. Nej, verkligen inte. Och det här med schack, det börjar ju med en handapparat och en bekväm stol som man kan avbryta en radiokontakt i. Där har man sitt schack och man ska vara supernöjd med de grejer man har. Men som sagt var, vill man utveckla så finns det möjligheter, men känn dig inte stressad av detta. Det var allting från schacket denna eftermiddag. Jag tackar för att du tittar, gillar och följer. Och glöm inte att klicka i den här ringklockan så du inte missar nästa spännande film. Tack så mycket. Det var allting från SM6 Yngve Erik Cesar. November 4 Echo X3. Hej Rich, Real nice to hear you. you. are är 5x7, 5x7 här på Parkover.